Jag heter Mikael Nilsson och jag älskar hundar. Jag är en riktig hundidiot som har jobbat med hundar hela mitt liv. Först och främst som uppfödare. Nu håller jag på framförallt med utbildning utav andra utställare och uppfödare på med både handling och grooming, men även på hur man föder upp. Domarbiten är ju väldigt stor i mitt liv just nu, för jag dömer mycket. Domare för i alla fall hälften av alla raser som finns. Jag har egentligen haft kurser ända sedan jag började faktiskt. För olika rasklubbar och sådär. Men det är väl framförallt de senaste 10 åren som jag har jobbat mer frekvent med det. Och ja, det blir ju nästan dagligen att jag tränar folk på ett eller annat sätt. Framförallt så jobbar man med kommunikationen med hunden och att samarbetet ska sitta bra. Och det är när man samarbetar med hunden på ett bra sätt och får den till att leva ut på det viset och visa sig som man själv vill. Det är då man kan börja fundera på vad domaren faktiskt får se för någonting i ringen. Eftersom jag har domarbakgrunden så är jag van vid att stå därifrån. Och det spelar ju inte så stor roll om hunden ser snygg ut egentligen, fast från där domaren står så ser det bara konstigt ut. Så att jag tror att man måste ha med sig det perspektivet kan man säga. Det blir viktigare och viktigare att hundar visar sig väl i ringarna, att man får fram showigheten. Och det ligger mycket energi bakom. Och därför så gäller det att man själv som händler kommer in med den rätta attityden och energin i alltihopa. Och därför så är det viktigt att man har den energinivån på utställningen eller på kursen också. Att man kommer på träningen och kursen och känner att wow, här ska jag vara. Här syns man. Här blir man sedd. Här får man faktiskt visa fram sin hund och testa lite grann själv. Det bygger på att man vågar, att man kliver fram, att man vågar göra det och då i det våga misslyckas. Så att man får pröva, man får lyckas, man får misslyckas, men man blir stärkt av det. Och att man får klara besked hur det ska se ut, men också kanske när det ser lite sämre ut och hur man då rättar till det. Det tycker jag är viktiga saker. Domaren kollar ju på klassen när den kommer in, så första intrycket är jätteviktigt. Och det är svårt att släppa första intrycket. Så att du har bara en chans att ge ett första intryck, så att satsa på det. Sen så gäller det ju att få en hög standard på hela uppvisningen. Och leverera från sig det sista intrycket också. Det allra första och det sista som händer är det absolut viktigaste. Men man vill ju att allt ska se bra ut. Jag tycker att de bästa kurserna är när man har en stor blandning mellan både erfarenhetsnivåer och olika typer av raser. Nu kör vi! Jag tänkte först av allt vi skulle börja med en liten presentation. Jag presenterade mig själv på den där Zoom-grejen. Men en liten kort grej var hur mycket erfarenhet ni har, hur mycket ni ställer ut, om ni är uppfödare. Och ni kan ju nämna vilken ras ni har också, för det kanske inte alla är klara över vad det är de andra. Då sitter man bara och funderar vad det är där för någonting. Kan vi börja med det? Jag bodde i ett gäng år. Sen bodde jag ihop några år, sen har jag med shih tzu. 2010 ska jag vara utan under många år där. Chihuahua, kines. Jag har ställt från och till mycket. Sen 12 år tillbaka dömer jag. Och idag har jag 2 stycken affelpinscherhanar här hemma. Ställer väldigt lite. Jag tänkte också att vi ska börja med och bara kommentera lite grann. Är det någon som har någon fråga kring det där jag pratade om här om kväll? Har du väckt några tankar? Nej, jag tycker inte det är ju. Ja, det känns också.
Nej, det känns så bra. Jag behöver allt. Ja, jag vet. Det känns bra. Tycker du de här orden du sa? De fem orden. Vilka ord var det? Namnet, hunden, och så kom, stanna, få, vänd. Ja. De står man sig väldigt bra på om man får det och gör det enkelt och konkret för hunden. Det var ganska tyst. Om man säger det med liksom neutralt uppmanande tonfall så blir man mera distinkt i det man gör istället för att man suddar. För det där suddandet som man håller på med, som jag sa det där, som jag också sa till er nu uppvärmningen här när ni börjar, när ni inte står och inte går utan bara förflyttar er sådär lite försiktigt framåt och drar med resten som man ser. Det där ser nästan varje gång jag har kurser där folk liksom, och känner att man börjar först, man börjar liksom härifrån. Nej, man kan inte börja härifrån. Det där lilla dragandet, det har bara till effekt att det suddar ut kommunikationen med hunden. Och jag brukar råda folk till att prata ganska högt och tydligt. Ni kommer märka om jag tar någon hund så kommer ni märka att jag är på. Jag pratar ganska högt. Och då brukar jag uppmana folk att göra det. För så vet jag att när man sen kommer en utställningsring så kommer, om man då försöker prata högt så kommer det bli ganska lågt. Man är inte så ljudlig och så modig när man väl kommer in i utställningsringen. Och man kan ju, jag kan inte hålla på att låta så här, det ringer, det hörs ju i hela hallen. Men du tycker ändå... Det är i ditt huvud. Det är ditt huvud. Du är ju van vid att stå i ring. Du är van i ringen smitt. Ja. Hur ofta blir du störd av folk? Nej, det var en enstaka gång möjligtvis. Så då har jag satt till den utställande i situationen och få tips och råd. Både hur jag ska handla och hur jag ska göra. Och jag har ju växt och även hon har ju växt i att jag har växt under den här tiden och växt där nere. Så det har varit en... Men det är bra. Alla är van i början. Ja, hur kändes uppvärmningen för dig? En bra tanke där. Att man, det första man måste verkligen säkerställa det är att hunden känner sig trygg och säker. Och där måste man faktiskt ta på allvar. Att har man en ny hund så kan man inte utsätta den för att det kommer hoppande hundar runt omkring. Utan man måste se till att det blir en säkerhet och trygghet. Så det måste man nummer ett få till. Och så nummer två att hunden ska bli glad. Mm. Och den kommer inte vara glad om den är inte är trygg, så tryggheten kommer liksom först. Tryggheten och glädjen, och sen är hon liksom träningsbar. Så att det var kanske lite finlämmad sak. Men den hissas liksom upp i kopplet så här, upp på bordet igen. Och den där incidenten gjorde att hela hunden kunde inte... Vi tränade ett helt år för att komma tillbaka på den nivån hunden var. Och då säger jag så här, vilket idioti att ha med den hunden på den utställningen. Mm. Det förstörde ju. Det var ju ingen träning för. Och det säger ju inte jag för att säga att du inte ska ställa ut. Utan man måste känna efter sig själv. Att den där hunden är redo för det. Och den kommer kunna tackla det. Och så se till att man faktiskt... Att man faktiskt vårdar hunden när man kommer på de där utställningarna. Så att den inte blir skrämd i veterinärbesiktningskön. Den kommer inte bli skrämd av en domare som... Jag menar, man kan ju råka gå fram till bordet och så råkar man sparka till bordet och så ramlar det till. Det kan ju skrämma vilken hund som helst. Så det måste man räkna med. Att man är där och fångar upp hunden. Alltså så att inte det fäster. Alltså det är en sån här grej som jag har som man borde oroa mig för när jag ställer ut. Hur ska jag få hunden att hålla energin den tiden som krävs fullt ut? Men jag ska nog ge dig några tankar där faktiskt. För att det där... Om det är viktigt eller oviktigt, lägg det åt sidan. Det ska du inte tänka så mycket på. För det hindrar ju dig där. Varför ska du se... Ja, precis. Men nu åker du på utställning för att ha kul. Och nu ska du samarbeta. Nu ska du tänka att vi måste ha viss energi på en sån här hundras för att det ska bli någonting. Och det kommer inte ske automatiskt. Det kommer inte hunden finna ut av själv. För jag menar, vi är lata. Både hundar och människor är lata. Jag tänkte för att nu skulle jag bara stoppa på Hemköp här borta. Jag har vart parkerar jag? Jag parkerar på närmsta platsen. Och jag vet ju det, om jag parkerar liksom 50 meter bort så får jag lite promenad också. Det är bara bra för mig. Nej, jag är klart. Närmst. Och så vi är ju där. Hunden kommer inte finna ut av att den ska upp energin själv. Det måste du finna ut av. I det här ekipaget så är det du som är ledaren. Ja. Och du måste få målbilden hur det här ska se ut.
Du måste liksom etablera det. Du har ju väldigt bra också, för din uppfödare har också väldigt bra målbild att ha. Domaren som står där, det vet ju du som står där. Alltså, ja, nu kommer en ny klass in. Första intrycket. Åh, är det fin eller ful? Åh gud, är det världens bästa hund i ringen nu? Man står och hoppas på det att det kommer in. Och sen så typbestämmer man direkt. Det där är en CK-hund, det där är en BG-hund. Pang! Det är ju ett effektivt sätt att göra det på, att man kastar en blick och så sätter man sig. Ja men, det är den och den det står mellan här nu, nu måste vi se lite mer på det här. Och så är det några som kanske är lite mindre intressanta. Men så, och då första intrycket är det allra viktigaste. Men sista intrycket! Och det är ju flera sista intryck här liksom, att man, jaha, nu ska vi se hur fin den är. Nej, den var ju fin. Så, man konkluderar med det. Så det sista ni avslutar med en övning kan inte vara låg energi. Där måste man tillsätta. Hunden ska ju se ut som million dollars när man tar bort ögonen och går på nästa hund. Det måste vara det man minns. Så. Ja, det är inte helt enkelt, men du ska vara där. Jag tycker du säger rätt, för du ska hantera energinivån. Det har ju lätt hänt för att man skulle tycka då, om man har någon som hoppar och lever ut, att man ska liksom klippa det. Och det är inte det vi ska göra, utan vi ska hantera det. För utan energinivå så blir hunden väldigt tråkig. Och skulle vi ha en hund som är jobbig, som har chans i ringarna, och en sån här ras som man känner ska vara en atlet liksom, och den ska vara igång. Så måste... Jag måste säga så här såg vi ju, du kan sätta dig ner så kan nästa hund göra sig redo. Här hade vi två stycken olika, på samma ras. Du gick med helt stramt koppel och du gick med helt löst koppel. Där kan man ju välja hur man vill göra. Och ligger de på så är det ju ganska bra att ha lite kontakt i kopplet för så här. Du lappel hade inte varit lika farligt. Men du som har löst koppel, det är ju helt idiotiskt att ha de där pärlarna där. Men ja, men alltså sen är det ju en annan sak. Jag tänker mig så här, invisible handling, såg vi ju på de där bilderna där. Det som för ögonen bort från huvudpersonen är ju egentligen helt vansinne. Okej, okay, bra, tack. Jaha, hur kändes det där då? Ja, jag blir jävligt nervös. Det är ju just det där med bovet tar ju tid här alltså. Men varför tar ni av koppen? Men det gör man på dem. Det är vissa kulturer. Man ser hunden bättre. Men tänk om någon sparkar på bovet där. Sen kan jag ju för sig hänga ner så här. Har du hänga ner det så här. Så det är en variant. Dratt sig från mig när jag gått. Och då har nog min motreaktion varit att jag försöker strama upp honom, så därför har jag vant honom vid det. Precis. Jag säger det. Och då, jag brukar alltid säga så här, men det börjar nog inte med hunden. Det är nog precis tvärtom. För att det är klart, om du är mot Sara, och så drar jag tag i din tröja så här, kom här Åsa, och så drar jag stopp, då håller du emot. För annars så tappar du balansen. Och det är det du gör med honom här. Kom här, du ska gå hit. Bråka inte med mig. Det är därför jag tror att du ska tänka lite så här nu, att du ska gå in med lite starkare ledaregenskaper i det. Alltså att man tänker så här, för det, någonstans så börjar det hela med planeringen vad man ska göra när man väl kommer in. Så att, och det är så lustigt för när jag kommer in i flera stycken här, så vad ska jag göra nu för någonting? Men tänk er in i att det ska in i ringen, upp i position. Gör så när du kommer in, ska in i ringen, upp i position. Starta därifrån. Så. Och det är även om ni... Man kan bli tokig när man ska försöka se på ett uttryck på hunden på bordet. Och sen så möts jag av en hand och så finns det en köttbulle där. Så får man... Men ta bort bordet. Man orkar inte med. Då blir det bara för mycket i onödan. Nu blev det bara stående och drog så här. Så att, starta varje liksom moment med position, avsluta i position. Så det är liksom position där, position innan man tar upp under bordet, efter bordet position. Rör. Men du vet, det är ju så här. Hur länge har du hört körkort? Ja, ett år. Ja.
20 år kanske. 20 år kanske, ja. Och nu, alltså när du började ta körlektioner, då var du tvungen att fundera vilken fot du skulle bromsa med. Är det höger eller vänster? Åh gud, vilken växel har jag i? Och så, åh gud, var sitter alltihopa? Allting var här uppe och man var inte speciellt bra bilförare. Det är inte särskilt speciellt. Men här har du ju inte blivit den bilföraren ännu. Utan du är ju den där i början där. Så acceptera det och låt det bara vara där. Och sen så kommer det ske, till slut så sitter det liksom. Gör så att du sätter först upp, att du har kopplet så. Så sätter du upp så och så gör du så. Ja. Det blir ju liksom bättre, så har du det på plats. För det där låter som fåniga grejer, men det här är ju i vägen hela tiden för det. Så står den rakt ner så är det ingen fara, men det är ju många som är lite så här vrider ut. Och nästan som man förber sig bara så här, det är bara en tanke om att den vrider ut, men när man går på det så är den ju helt ute där. De jobbar emot och är så jättekänsliga där då. Men då kan man ju sätta ner ena tassen och så vrida över andra och sätta ner den. Så då gör vi. Så här vill du ha ringen där. Nej, dusch! Okej. Hur känns det? Nej, men det blir ju så här. Det blir så här, vad innebär det? Så gå in med lite mer med eftertänksamhet. Man får gå dit. Sonja! Bra! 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 Kom! Bra! Ja! Vad fin! Sonja! Bra! Bra! Ja! Vad fin! Och så gör vi en ny start. Kom! Se där! Stannar på stegen. För att jag kan styra om det står en framför mig som jag kommer i kapp och ställer upp mig bakom, så kan jag ju styra hur långt jag har fram till den. Men jag kan inte styra hur långt jag har fram till dig som kommer bakom, för du kanske är en sån där som Åsa som kommer allt för tätt, eller hur? Men gör du det, så kan jag fortfarande ha en halv meter att gå framåt, så har jag space runt mig. För jag har kreerat den spacen och det ser man till i framkant. Hunden har inte en axel för sig, utan hela ekipagen ska utbilda sig så. Ja. Jag tyckte du försökte på det här med att driva lite mer. Ja. Är det så? Ja. Ja. Hur kändes det? Det kändes jättebra faktiskt. Tyckte jag i alla fall. Ja. Eller hur stöd egentligen då? Ja, för vad jag gör där med den, så stramar jag ju till nacken, sån, och sen tar jag tag där i. Så då har jag ju hela huvudet i ett grepp där. Nej. Jo! Så är det! Yes! Det var så mycket vi hann idag, och sen så går vi på imorgon med... om det är någon som känner idag att fan, jag får inte riktigt till det så här, så brukar jag faktiskt... Det brukar vara sömn och börja på igen, det nytt brukar faktiskt lösa en del utan bara automat. Vi ses imorgon. Tack för idag. Jaha, välkomna till dag nummer 2. Jag brukar alltid göra uppvärmningar innan då man får jobba lite på egen hand och få känna efter hur det känns. När man kommer på kurs så har man ju lust att gå med hundar och inte bara sitta och lyssna. Men jag pratar ju mycket på de här kurserna och det blir mycket information och mycket liksom teorigenomgångar. Sen, och allt det du lär en hund till 16 veckor, det kommer sitta mycket, mycket hårdare än allt det du lär sen.
Det är ju därför så många gör fel, att de börjar med sittet. Och så är det en felinlärning, för att det är inte sitt den sitter på, utan det är godbiten den sitter på. För godbiten är på något vis förväntningen som betyder sitt för hunden. Det är ju en felinlärning det. Ni vet vad jag säger, stanna, stå och backning, då blir huvudet i längdriktningen. Då är det mycket större chans att upphängningen blir rätt linje och framåt. Och frambenen till slut hamnar rätt i den. Inga svåra hundar här, alltså inga hundar som sätter sig upp mot sin händer och så här. Den som är svårast på sån, hanteringsmässigt för den som är vildast är ju den här hunden. Och där passar det väldigt bra att ta ett sånt grepp, speciellt om hunden vill, den är ju inte svår för att den är alltså besvärlig, utan mest bara glad. Och man kan tänka sig när domaren kommer att hunden hoppar upp mot. Och det är ju liksom inte det man önskar, för det kan vara väldigt gamla domare som råkar i backen. Så håller det där greppet där. Men dra inte kopplet. Jag tycker att det är lite taskigt att dra i kopplet. Men det är klart att jag kan också markera och liksom kommunicera via kopplet. Men det betyder alltid liksom mera så här, jag är inte så. Eller nej, i värsta fall. Men det är liksom som man kommunicerar där, släpp efter. Men i princip så ska vi ha i ståendet liksom en stolt hållning på våra hundar. Många hundraser ska ju liksom ha huvudet lite högre. Och ibland har de lite högre när de står, och sen så lägger de fram sig lite mer när de går. Men någonstans där. Svårt att få till det. Men vad hamnar du nu då? Så flyttar man upp sig så. Så det där är en olat du har. Verkligen olat av den jädra högerhanden. Börja ge godbitar uppifrån. Centrera upp dina händer, bit av och ge ner. Mm. Det kommer lära dig om inte annat. Ja. Liksom så. Mm. Och ge, ha honom där. Kid! Bra. Så. Och så ner. Så. Bra. Därifrån. Centrera dig där. Centrera dina händer. Och upp så. Inte där. Nej. Så. Kom. Och så en snygg inbromsning. Stanna. Stå. Bra. Ja. Ja. Men du, kom tillbaka. Kom tillbaka. Hunden var skitduktig. Mm. Den fick ingen belöning för, eller hur? Så du väntade och väntade och tvekade om du skulle. Och sen när du väl hörde på något annat, då var det förstås. Magi förstås. Den hunden är skitduktig. Den gör jättemånga bra saker. Du är inte fullt lika duktig för att plocka fram det. För du är upptagen av att se det näst. Du tror att någonting negativt ska hända. Det kommer inte att hända, den där, alltså hoppen och det. De kommer inte att hända. Men var duktig nog till att belöna innan det sker. Var duktig nog till att se instinktivt när hunden är duktig. För hon är, jag tycker hon är duktig. Hon är jätteduktig, den hunden. Det finns massor i den. Och man ska bara ha rätt glasögon på sig som ser just dem. Ja, ner upp igen, i position igen. Och sen så är det tydligare med att komma med neutrala ton, neutrala uppmanande tonfallet i din förväntning. Sen om du hetsar på hunden sen, då kan du använda stopp. Den där pipstämman. Ja, stopp. Ja. Kom. Det var en ny start. Neutralt uppmanande tonfall. Lite pipin. Bra. Duktig. Kom! Ja! Han står där och du flyttar och du drar. Ja. Yes, hur känns det? Ja, runt tycker jag är bra. Ja. Men jag får inte riktigt stå rakt framför mig. Nej. Det är jag som ställer mig fel. Jag står släppt på något sätt. Ja.
Det gäller nog att göra det lätt för honom att göra rätt där. Och då vara före honom liksom så här. Han har ju en framdrift med den här hunden som är egentligen väldigt attraktiv också, som är väldigt liksom rastypisk där. Men det är ju inte lätt att visa en sån hund. Så ska du runt honom så måste han lyssna bra på dig. Mm. Gör han det? Lyssnar han bra? Hur är det fortsatt? jag säger inte att det är katastrofalt sånt, men jag har jobbat med honom. Jag hade tagit in verkligen det här, verkligen. Din start där var inte riktigt i fokus, eller det var inte riktigt i position, var det? Nej. Var det liksom till hälften? Ja, men det är snyggt. Kopiera mig. Det gör ju inte om man gör det här. Du vill ju inte ha den! Va? Så jag heller på med. Skulle jag göra något så är det mer en form av en ryckverkan och så släpper jag efter. Så att man inte får en dragning i hunden. Så. Men du visar precis i första steget, visar du så här. Kom nu! Istället för att kommunicera. Och när jag tar den så ser jag till att han kommer upp mot mitten. Och så här. Härifrån får du. Mera där jobbar jag. Så från början. Så. Och kom! Men vet du vad, nu tycker jag att man måste sätta lite rätt ord på saker och ting här. Det var både den här gruppen och andra gruppen. En liten problem. Jag har ordet problem emellanåt så här. Kanske mer i den andra gruppen ändå. Men det här är inget, jag tycker inte du har så mycket problem. Nej. Om det här är problemen så är det ganska små. Jag tycker du ska faktiskt räta på det och säga så här. Men nu känns det lite bättre. Ja, men det gör det. Det gör jag det. Jag känner att jag fortfarande tänker liksom. Knasen, varför står den bäst? Du, mitt mot dig. Ja. Han försvinner här borta, skulle jag gissa. Mm. Och nu har han vridit upp till lite mer och mer sådär. Ett, två, tre. Det är ju inte så att någon bättre eller sämre eller finare eller finare eller annan är mest för att något ska hända här. Bra! Och så gör du det om igen och har ännu mer att hunden bara har samma fas och en mjuk rundning runt. Stoppa inte till, bara ha en hel ongoing movement. Där! Sånt ska det vara tycker jag. Men ibland gör uppställare så. Nej, men här kan jag göra så. För man kanske bara vill sortera upp sig och se hur blir det här. Och sen så, och det kan hända att han bara säger så här. Okej, okay, 1, 2, 3. Ja. Alltså, och då så anpassar det. Sånt där händer det i ringen. Det är helt vanligt att det händer. Att domarna, många domare ger lite otydliga direktiv. Jag var inte speciellt otydlig nu. Nej. Eller det du tyckte Åsa, för hon var där du gick, skulle gå på första plats också. Kan inte tänka något annat än att hon skulle. Ja, tänk sen bild. Om man klarar av det. Om man klarar av det, ja. Du gillar inte min högerhand, så jag tänker. Nej, alltså jag kan säga, hade jag haft den här hunden nu så hade inte jag släppt den hunden i ståendet heller. Nej. Jag hade hållit i hunden. Så. Och se till att lärt honom vad det går ut på först innan man börjar släppa iväg. Så hade jag gjort. Så hade jag gjort. Jag gillar ju bättre att du sitter där än att du sitter där. Mm. För där kan du ju se hur uttrycket blir och liksom kontrollera saker och ting. Men det saknas ju en sak som... Eller, jag måste en, hålla svansen. Då. Precis. Och den det kan du inte göra om du håller godbitar på den där. Minst erfaren och den som är mest erfaren. Hundrasen är väldigt olika också. Men man hör ju med olika öron. Och därför tänker man nu på lite här och lite där. Och så får man ta med sig det som... Där man är för tillfället och där man fäster. Men det är ju så att skulle man gå på... Nu blir ju alla kurserna exakt lika. Inte ens eftermiddagskursen och den här kursen blir lika. Ja. Men även om det skulle vara exakt identiskt samma kurs så kommer ni ju med en egen utveckling. Om vi träffas ett år igen så kommer ni höra helt andra saker. Är det mycket i era huvuden nu så är det ju... Ta med er det som är viktigast. Jag önskar er lycka till i ringarna och hoppas nu på att det blir de färgerna på rosetterna som ni vill ha. Och att ni har kul med era hundar, för det är det det bygger på.
släppte tanken, förvänta er, belöna, var inte så kräsna, belöna när de är lyckliga. Ha kul med hundarna, för det är det som stärker dem att gå framåt. För det är det som är skoj. Det bygger på att ni har kul och så får hunden tycka kul. Tack för det. Lycka till.